redan sköt. Av den informationen jag har fått så skulle altanen vara övertänd och det ska även brinna inne i villan. Det har också framkommit information om att det finns ammunition inne i villan och eventuella gasolflaskor i garaget som vi försöker att få ut därifrån. Närmast till det här är räddningstjänst från Sundsvall, Timrå, Matfors och Stöde. Polisen är informerad, försöker förlösa en patrull till platsen och en ambulans är på väg. Slut på informationen. Han hade för... Jag tycker så här, att det här backar vi ifrån bara. Och eventuellt större om att han hade fått någon direkt med att han är och så. Det var väldigt oklart. Vi har fysen ut genom fjölen. Ja, det är uppfattat. Och du har ju förstärkande till vid anländer i kö och återkommer senare med rapport. Nu är vi informerade att det är inte länge så får vi se vad vi tar ut för ryska stånd på det här. Ja. Ja, det är det. Vi ska prova att få ner kameran. Det är helt övertänkt. Vart har vi fått reda på att det är... Garage är det på gaven. Är det lilla? Nej, det är i huset. Och där ska det finnas... Det är osäker vilka tur, men det är i alla fall migg och det, alltså, ja, det är ju... Ja, men då tycker jag att... Då backar vi. Då backar vi. Ja. Gå hur det ser ut då. Den kan inte smälla. Nej, jag kan inte. Den kan ju smälla, men den kommer ingen va? Ja, men det handlar om det. Nej, men det kan ju vara vad som helst.